Hej och välkomna tillbaka. Det är dags för tvättfilm. Eller kanske inte riktigt en tvättfilm. Vi ska lägga på en sån här ytbehandling på bilen. En sån här quick coat från King Arthur. Du applicerar den med en foam lens. Och så förhoppningsvis så kommer skiten släppa riktigt bra efteråt. Och du kommer få en grym avrinning på bilen. Den här filmen är ju sponsrad utav AudioJude som står för medlet och det ska bli skitkul att få testa det. Det är inte så mycket att vänta på. Vi ska väl dra till tvätthallen. Det är ett par saker först i och för sig. Första gången du ska lägga på det här så ska du blanda det lite kraftigare i din foam dance. Och det är väl bäst man läser på innan vi åker dit hur tufft vi ska blanda det. Du kan första gången du applicerar en sån här snabb förkylning på bilen utav den här sorten, så tänk dig 1 deciliter medel i och 1 liter vatten. Så får du en schysst blandning. De vill antagligen ha det lite kraftigare. Sen när du gör din nästa tvätt eller när du ska lägga på det nästa gång, så behöver du ligga kanske på 0,5 deciliter. Det står 20 milliliter till 50. Jag tänker 0,5 deciliter och 1 liter vatten. Det blir nog riktigt grymt. Men som sagt var, idag kör vi 1 deciliter och så 1 liter vatten. Ja, det blir en full flaska. Ah, det är inte så mycket mer ord han. Det är dags att rulla in till Allingsås och besöka tvätthallen. Ja, men då så. Då har vi kommit till tvätthallen och jag har tvättat rent bilen. Och vi har kvar och applicera quickcoaten på bilen. Första gången, som jag sa, 1 deciliter på 1 liter vatten. Så jag tänker, vi tar strax under, den här rymmer ju bara 0,8. Där någonstans. Det var ju väldigt bra kork på den här så att behöver inte vara rädd för att skvalpa över. Ja, vi fyller upp den med vatten och så applicerar vi det på bilen. Där blev det fullt. Här har vi fått. Det är ju mer mjölkig än vad förtvättsmedel är. Det är ju väldigt lätt och fint att se att man täcker allting när man foamar på det här viset. Ja, där är jag egentligen nöjd. Jag tänker att jag kör väl slut det som är i burken här. Ja, då ser det ut att det börjar komma vatten. Vi låter väl det här verka 5-6 minuter och så spolar vi av det och sen så är det bara att torka av bilen och åka hem. Ja, men då återstår bara att spola av den här quickcoaten och så torkar vi bilen. Ja, jag hoppas vi ser avringningen
lika bra som jag gör. Den är härlig, den är härlig. Det vore ju intressant att se hur skiten släpper nästa gång jag ska tvätta bilen. Och kolla rutan. Nu har jag ju Glacko på också, men det är sjuk avrinning på den. Ja, det är inte mycket att snacka om. Det där är fint. Ja, men då tycker jag att vi som sagt var väntar på nästa biltvätt och ser hur det har funkat. Om det har funkat bra eller inte. Det var i alla fall extremt enkelt att lägga på det med foman och ja, det är alltid roligt att foma. Så är det. Ja, ja, vi återkommer när det är dags att tvätta bilen nästa gång. Ja, men då har det ju gått några veckor eller kanske rent av en månad sedan vi la på den här quickcoaten på bilen. Så jag tänkte att vi skulle se, släpper skiten bättre efteråt? Ja, men vi spolar av bilen så får vi se hur det beter sig. Jag hoppas att det framgår hur bilen ser ut. Men vi tar fram slangen och så spolar vi på här, får vi se hur det blir. Alltså jag tycker det ser ut att släppa väldigt bra. Kolla in baktäcket här, ska vi se här. Nu har det gjort nytta. Då var det väl bara kvar att försöka göra en liten avslutning på den här videon. 349 kronor för en flaska Quick Coat från King Carter. Prisvärt? Ja, jag tycker det funkade riktigt, riktigt bra. Det jag hade lagt på bilen som sen bara... det kändes verkligen som skiten lossade väldigt, väldigt lätt när jag spolade av bilen. Så att, nej, jag gillar den verkligen och upp till 2 månader kan en sån här behandling räcka och det känns ju faktiskt som om det är väldigt drygt medlet. De pratar ju om upp till 100 milliliter första gången du lägger på och det är ju en deciliter och sen skriver de lite tvetydigt och 3-6 korkar och en kork ska vara 15 milliliter. Men jag tänker man kör på lite granna och sen nästa gång jag tvättar bilen, ja men då tar jag kanske en halv deciliter vatten och, eller medel och fyller på med vatten och så är det bra med det. Det ska bli en sann fröjd att fortsätta använda den där flaskan i alla fall efter bilen är färdigtvättad. Det var
Jag tycker faktiskt att det var värt 2 tummar upp det här medlet. Det är ju trots allt ändå så vinter och skit har släppt det riktigt, riktigt fint. Ja, och avslutningsvis så vill jag bara säga ett stort tack till AudioJude som sponsrade med medlet så att denna filmen kunde bli av. Det är ju lite som så här att man får tycka vad man vill av sponsrade filmer och sånt där, men jag får medel och testa och se vad jag tycker om det, och jag skulle inte ha råd att göra de här tvättfilmerna i den utsträckningen med så många olika medel, så att ja, ska kanalen leva och rulla på med lite filmer så då krävs det lite sponsring utav grejer. Jag känner att det är inget mer jag vill tillägga just nu, utan vi syns snart i en ny video. Ha det gott där ute. Hej så länge.